13.09 i rødt, 13.10 i gull. Skriv decimal form, kontroller dine svar med hjelp av en räknare. Ska vi börja med A? Den vill ha rätt. Då ska vi ha en tiondel. Och det här är 0,1. Har vi. Ni måste kunna utan till den här. Eller vad ni kan göra är, här är decimaltecken. Flytta till vänster en gång. Så är det. B. Så har vi 2/4. Det är samma sak som en halv den här. Därför det här är 2 gånger så stor som den där. Och det är 0,5. Det finns också ni kan göra. Ni kan göra en figur. Och ni kan dela den i 4. Och sen färga de 2/4. Som ni ser här, det är en halv. Och en halv är 0,5. Hur vet vi det? En halv. Multiplicera med 10 där, multiplicera med 10, eller 5, förlåt. Kan förlänga den med 5 istället. Så har vi 5 tiondelar. Och sen att dividera med 10 så flyttar vi kommatecken en gång till vänster. Så det är 0,5. C, det är en fjärdedel. Som om du vill så multiplicera med 2,5. 2,5 där. Och det är 2,5 delat med 10. Så har vi, flyttar vi kommatecken till vänster, så har vi 0,25. Det finns en annan sak också. Du kan dividera, förläng den med 25. Så får du en 100 istället. 25. Och sen flyttar du kommatecken 2 gånger till vänster, så får du också 0,25. Eller rita den. Det ska vara, skriv en, färga den som är 1/4. Så det här är 0,25. Där var 0,25, 0,25, 0,25, 0,25 är hel då 1,0. Så det är 1/4 är 0,25. Då får du göra det med miniräknare.